var det dags för del nummer 12. I förra veckan monterade vi tillbaka oljetråget, fyllde på olja och nu är det dags att bli klar med bromsarna. Jag håller på att elda upp min dyrgrip här. Mm. Har du inte spillt bensin här va? Det kan jag ha gjort, men det får vi se. Så elda på krymslangen lite här. Var lite seriös ibland. Så. God morgon får man väl säga kanske. God morgon. Läget? Ja, det är bra. Det är dags för sista rycket nu då. Ja. Tror du att vi hinner idag då? Det får inte strula för mycket nu. Nej. Då ska vi se om vi får dit behållaren här då. Mm. Nu har vi fått göra om det nya locket. Borrat ur det och så trätt över det här. Och det var ju på grund av att den nya var inte samma gäng. Nej, det var inte samma gäng där. Men den passar ju i här i alla fall. Vi får se om det här fungerar nu. Kan vara lite trångt att gänga på den kanske. Går den i botten där eller? Ja. Om det funkar ju det här. Jag tog den ju nu. Sådär. Perfekt. Så blir det där locket uppe på sen. Ser väl helt okej ut. Det funkar fint i den här bilen kan jag säga. Ja, precis. Det borde funka det här. Nej, de har ju satt på någon förlängning här. Det är väl bara för att eftersom det är en krets och fyra cylindrar så går det åt så mycket olja när du bromsar. Därför har de kompenserat med en förlängning på behållaren eller på huvudbromscylindern. Så. Där är jag nöjd. Bra. Tappar vi på lite olja där då, eller? Ja. Rinner det. Inte tätt. Vi börjar ju ingen vidare. Nej, det stämmer väl inte till 100% det här. Det verkar som att den är lite tjockare än vad det har varit på. Ja, det är ett smalare hål där i. Mm. Och då stämmer inte riktigt. Då trycker det och kommer inte ner tillräckligt långt så tätningen går emot kanten. Vi får försöka putsa till det lite här. I och med att det är plast så går det att modifiera det rätt enkelt. Och man har ju bara ett försök på sig. Den går inte ner så långt. Men det är någonting som vill ta emot. Jag vet inte om den är konisk den där eller? Vad mycket av det där måste sitta i egentligen? Ja, jag funderar på om man hade tagit det in lite. Du vet, tar vi den där så är det point of no return. Ja. De gör så där på Porsche-verkstaden också. Ja. Tror du det? Vinkelslip är den bästa vännen man har. Nu ska vi bara putsa till den lite med smärgelduk. Ja, det gör ju mig lite nervös det här. Inte för jag har ju fullt förtroende på vad du gör. Funkar inte det här, då är vi rökt. Ja. Att någon ska ha något sånt där liggande på hyllan här i Sverige, det tror jag inte på. Nej, och vi har ju inte många dagar på oss heller. Men många känner nog igen sig när man ska göra det sista inför besiktning och grejer då. Kommer det med grejer än vad man har tänkt sig från början? Ja. Skulle ju bara titta över lite. Det är väl inte så ovanligt att det ska bråka lite. Nu var det mycket bättre. Nu borde den bli tät. Nu ser man att den går ner hela vägen. Ja, så de där pinnarna där inne, de är lite koniska med dem. Så nu tog jag den 5 mm ungefär. Så nu tycker jag att vi ska prova igen. Känner du att det drar eller? Jag känner så jag får den här ta rakt. Plastgrej för 20 kronor kan få hela dagen att bli förstörd. Ja, men för oss är den värd mer än 20 kronor. Nu provar vi igen, får vi se. Varning för svordomar, eller vad säger vi? Kommer lite ändå. På samma ställe som innan. Ja, det är precis där vi, för det är ju en skåra där ju. Mm. Så den ska styra på ett ställe och det är precis där vid det läcker. Så det är precis som att han inte kommer in till där vid riktigt. För runt om är det ju tätt, för då tätar väl plasten, du vet. Det är inte hur hårt man vågar dra heller riktigt. Nu är det längre bort. Flytta filet. Nej, det rinner ändå. Fasen gör vi då? Vi får nog putsa lite till så att tätningen går emot bättre. Vad gör du nu? Ta den lite till.
på kanterna. För då eller tätningen ligger vid där. Sticker den upp lite mer så är det bättre. Större risk att den komprimeras och tätar bättre. Vi tar väl emot plastkanten innan tätningen har blivit så komprimerad så att det blir tätt. Det hade varit smidigt om det hade varit rätt grejer från början. Ja, absolut. Du menar att jag har beställt fel grejer? Nej, det kan ju vara olika på modellerna. Det kanske hade funkat med andra, men kändes tveksamt. Den här har suttit av någon anledning. Mm. Då gör jag en test igen. Nu är den dragen hårt. Så jag vågar hälla i nu och prova. Kommer vi börja gråta ändå så att... Tror du det håller tätt nu då? Jag vet inte. Ingenting än va? Än så länge ser jag inget i alla fall. Men vi kan ju fylla upp den lite så kan den stå en stund får vi se. Så den här får stå en 10 minuter, en kvart då? Ja. Men än så länge ser det inte ut som att det droppar något. Nu håller vi tummarna. Nu håller vi tummen. Det vore skönt att få det tätt. Ja, annars dör det hela den här dagen. Ja. Kan jag bara gå och lägga mig under bilen och... Här är mycket annat vi måste göra med. Ja. Men allt måste ju bli klart så det är bara att köra på nu. Så du jobbar på däckfirman, då måste ju vara döv efter en vecka. Man ska använda hörselskydd. Och hur går det tillväga nu när man luftar bromsar? Jag brukar ju öppna så att det rinner lite först. Och sen stänger vi och så fyller vi upp olja. Och sen får du hoppa in och pumpa på pedalen. Mm. Och sen när du har pumpat den 3-4 gånger så håller du på pedalen där. Och så öppnar jag. Då sjunker pedalen ner och då åker luften ut. Så får man hålla på så tills det kommer ren olja. Och i och med att det är en krets och vi har bytt alla rör och allt här så är det ju stor risk att det är mycket. Huvudcylindern är ny, alla cylindrar är nya så det är ju bara luft i systemet. Nu kommer det ju olja här i alla fall, det droppar. Då testar vi väl nu tycker vi. Så. Bör du skicka in mig i bilen och börja bromsa eller? Ja. Så. Pumpa och se vad som händer. Går ni i botten bara eller? Ja. Pumpar du några gånger får vi se. Försvinner olja i alla fall lite. Ja, du har inte dragit åt där bak. Jag hör hur du... Vänta lite då. Tryck igen. Nej, vänta. Visst var det röret som inte är tätt. Är du redo? Ja. Nu stör du våran inspelning. Vad fan ringer nu? Så lyfta in den andra foten också så man får känna på den här. Gud vad obekväm. Jag vet inte hur man ska få plats med två fötter här inne. Nej, det är ett problem. Kanske var bara de som hade ett ben som körde den här. Ja, kör på då. Ja. Jag är i Vetlanda nu. Nej, jag hjälper en kompis här med en bil. Så, kan du la pumpa igen då? Ja. Jag skulle ha haft ljudlöst. Ja, Tobias. Nej, för när jag trycker till och håller så då håller den ju där. Ja. Den åker ju inte sakta in. Nej, och när du har väntat en stund så är det samma höjd ungefär. Ja, ja. Då är det lugnt. Då är det lugnt. Så vi säger officiellt att bromsarna är färdiga då, eller? Ja. Håller den tätt där nu då, eller? Ja. Så. Ja, det är sjukt nära att få starta upp den här nu. Ja. Alla blinkers, lampor, olja finns i. Och varför byter vi säkringar för? För det är gamla glassäkringar här och då... Ska det fungera så får man snurra på dem lite. Ja, de slutar ju fungera lite nu och då. Vi har märkt det när vi har hållit på med spolarmotorn och blinkers och sånt där. Att de dör ju. Ja, uppe är ju 35 ampere. 35? Ja, men det finns ju inte. Det får vara 30 då. Står ingenting på dem, eller? Vad gjorde du? Det står 35. Mm.
35, jag tror alla är 35. Det känns som att den här säkringslådan jag köpte med 1000 säkringar, det fanns inte någon som jag behövde egentligen. Då får vi göra om dem då, för att få dit dubbla det. Du har ju inte blivit arg än heller. Det är rätt sällan jag blir det. Vi har ju skött oss med mat och sånt. Får jag inte mat då kan jag bli lite kinkig. Fråga min sambo. Man är så intresserad av att hålla på och fixa och lösa problem så man håller sig. Det är ingen mening att brusa upp liksom. Undrar om det får plats där i, det får du nog inte, eller? Då måste ju gå in längre i stiften. Konstigt att man ska behöva göra om allting. Så. Så, perfekt. Och hitta en lös kabel här, va? Ja, två ändar på en kabel och laddlampan löser inte in i bilen. Mm. Så vi har ju mätt och kollat och inte fått någon spänning upp till lampan. Och nu hittade jag två kablar här med samma färg så lägger vi ihop dem så. Så ja, funkar ju kanon där. Jajamän. Fan vad skönt. Så, nu sitter den fast. Ja. Det blir bara en skarv då. Det blir bra. Det blir jättebra. Då har vi löst all el. Ja, det är i stort sett färdigt. Och ingen olja läcker den ut längre heller. Nej. Där är det torrt. Ja. Vi har en grej till att fixa, vet jag. Ja. Och det är radioantennen måste vi fixa ja, till. Ja, och jag vet en sak till. Jaha, vadå? En indikatorlampa till blink. Just det, just det. Men det löser vi. Ja. Det här är det sista problemet, va? Ja, det är ju indikatorn bara till blinkisen. Jag vet inte hur viktigt egentligen, men det är bra att man vet när det blinkar. Nu har vi bara testat och lagt den mot. De har bytt in till originalrelän i, så att då kopplar de bort den där. Så nu har vi satt en diod i den här. Det kommer ju funka jättebra då. Kanon. Har du kopplat in den nu då? Ja. Den funkar i alla lampor. Ja. Varningsblinken, sen har vi väl... Den funkar där, ja. Så har vi helljus här. Vad bra. Det är bara en sak som fattas. Fläkten. Fläkten. Och den här har väl stått också fuktigt, kan jag tänka mig. Stendöd, eller? Nej, det händer ingenting. Men har den någon mer säkring till detta då? Ja, spänning på den i alla fall. Och här står Tobias och jävlas med kabeln till fläkten, va? Ja. Ja, jag har gett mig på att plocka bort fronten här. Jag tänkte att jag skulle dammsuga lite grann. Och den har varit lite sned. Och här är anledningen till varför. De här pluggarna sticker ut en centimeter. Så nu ska jag slå in och ta bort den här skiten. Du är säker på att det funkar innan? Nej. Men frågan är om det har varit en sån med gummi då som har suttit där. Ja, som har gått sönder. Vi bara får skarva ihop den här, va? Ja. Nej, det är inte hundrande. Det verkar ju få ström så att jag gör så här, jag beställer en ny knapp. Det är nog det som är felet. Och jag klarar besiktningen utan den där så att... Är det dags att runda av nu? Ja. Det är lördag kväll så jag får åka hem och grilla lite. Ja, gör någonting annat. Ja. Men då tar vi den här imorgon. Ja. Och då blir det provåka och busa lite grann med den här. Ja, det är så mycket så vi kan släppa ner den på hjulen. Ja. Det blir kanon då. Ja, det gör det. Ja, men då syns vi nästa avsnitt helt enkelt. Jajamän. Hej på dig. Hej, hej.